Det går att såga upp din spiral för hand, men metoden är rätt osäker och det är lätt att slinta och råka såga sig ett finger. Istället bör du använda dig av en fast hållare, till exempel ett flexibelt skruvstäd med mjuka käftar för att inte göra märken på spiralen. Sätt fast spiralen i skruvstädet och låt ett par 3-4 cm sticka upp. Se till att avslutningen på spiralen hamnar uppåt så att du lätt kan fortsätta att såga just där. Placera sågbladet tätt intill avslutningen och börja såga med mjuka, långa drag. Sågbladet sågar bara neråt, så tryck inte på uppvägen utan låt det bara glida lätt. Du behöver aldrig trycka speciellt hårt utan bör istället låta sågbladets tänder göra jobbet. Till en början kan du såga en ring i taget och lägga den färdiga åt sidan. Men varefter som du blir van kan du med fördel såga upp 3-4 i taget så går det fortare. När det börjar kännas trögt och att sågbladet fastnar lite då kan du med fördel smörja det genom att dra bladet över en bit bivax eller ett vaxljus. Använd inte värmeljus eller stearinliknande ljus, de smular bara och ger ingen bra smörjning.